ska bli jättekul. Och det ska bli så kul för vi har haft ett glas vin nu, så nu känner vi oss jättepeppad and ready. Men vi är helt redo, är vi inte, Maria? Vi är redo för en kul underhållning. Och det tog ju lite tid, men jag och Maria kom upp en jättegod idé. Satt oss ner, hade lite vin, pratade, kom tillbaks och så började det. Oh, hello everybody. Hello my dear friends. I'm so happy that you're here tonight and that you're willing to watch our little performance, The Night with the Persons. I unfortunately must say that I had a bad experience with Britt Ekland, who couldn't even wait half an hour. So she dashed out saying that I wasn't professional. So you will have to judge for yourself if I am or not. Jag jämför mig med sådana legender som Whitney Houston, Mariah Carey och så vidare. Summertime and the living is easy. Fish are jumping. Jag har en klar stämma. Jag kan inte säga att jag sjunger falskt. I think the other microphone sounds better actually. Let me see. Hello, hello. Yeah, much better microphone. So discard the first verse. One of these mornings, I'm gonna rise up singing. Then you spread your wings as you take to the sky. Var Gunillas röst den bästa? Probably not. Men jag tyckte att hon var jättegutsy till att göra det. Bara amatörer uppför sig som Gunilla har gjort ikväll. The biggest artist in the world and they're never late. Because they you know what? Gunilla lacks respect for her audience. Nej, det är ju väldigt synd för hon missar chansen. Doris är i musikbranschen. Jag är skådespelare. Tough. Tough. Oh well, sweetie. We'll go home and we'll sit by the pool and relax a bit. Excellent. Hello again, everyone. I am going to now introduce a co-actor, friend of mine, Ron Warwick. This is a scene from my movie, Translucent. It's okay. I'll do it. I'll tape these guys. I get myself wired up. I'll tape these guys. Right, you know, if they touch you, you know what's going to happen. Nobody touches me but you. Nobody. You don't let anybody kiss you, do you? Of course not. Because if you did, you know, that would break my heart. Jag har jobbat länge med de här manuskripten och det är bra material. Det här har ju att göra med väldigt rå känslor. Så man kan inte spela över där. Om jag gråter när jag säger det så är det ännu bättre. Nu tänker jag prata svenska här och förklara vad som hände. Jag har en skådespelare här som jag inte har spelat mot tidigare och han glömde en replik. Ron klantade till sig ordentligt och glömde att säga en punchline. Vilket betyder att ni förlorar hela meningen i historien, så jag kan inte fortsätta. Who missed it then? Me? Well, yeah. What did I do wrong then? Well, I'm not saying you did anything wrong. I'm just saying we skipped. Vi ska göra om scenen en gång till. Thrilled, darling. I have to sit in that filthy, hot theater, smelling all that. What can I tell you? Oh my goodness, Doris. Let's face it; it was going to be boring. We don't know that, Doris. Darling, it was going to be boring. I have an open mind. No. This song has been given to Erika by David Aldo, who is the lead singer of Blood, Sweat and Tears, and is a fabulous summer song made for a young girl. But I'm gonna just be there and support her. I'm a California beach girl, you could say what you want, but I know I'm having fun. Laying on my beach towel, soaking up the sun rays, oh I know.
gick ju bra, tycker jag. Det gick bra. Men det fanns ju liksom alltid saker man kunde ha gjort bättre. Yes, I love it. See, so sweet. You're so sweet. Jätteglad blir jag att Siv och Maria satt som häpna fromma lam. Thank you. Men jag ska sluta i alla fall med den här dikten. Crying inside, dying inside. The layers of my skin are peeled off silently, leaving the bones raw and bare for everyone to see, to critique, to judge. Crying inside, dying inside, while so painfully aware that the translucency of your image lingers in my mind's eye, like a good phantom whose presence I need to keep me breathing. Ingenting som hände som inte gick enligt planerna var mitt fel. Den enda personen som är den verkliga boven i dramat, det är Britt Ekland. Det finns ingen stil på den här Britt Ekland. Det är ingen klass på den här Britt Ekland. I love you all. Gunilla var inte så bra. Hennes röst var kanske lite rusty. Så tänkte jag när jag såg det. Hey, jag tyckte det var så här, alltså en smak bit av what's to come, maybe later. Och sen går bak och byter och kommer ut i, jag menar, sånt är ju jättekul. Nej, kul.